Allsvenskan gråter konungens återkomst, så du på en banderoll när du vandrar ut på ett lite småregnigt Swedbankstadion. Hur kändes matchen då? Matchen för min egen del kändes det bra. Hade velat ha lite mer spel inom laget kanske, lite mer anfallsspel och lite mer situationer där framme, men det jag fick göra det var att löpa. Fick lite boll då och då och jag tyckte det kändes bra. Och knät kändes bra, kroppen kändes bra. Sen när jag blev trött i benen, i baksidan och i ryggen, så fick jag gå av. Det är det som är lite intressant. Man var ju orolig för ditt knä här inför matchen. Och sen så nu efter matchen så säger du, aj min rygg. Ja, men det blir så. Jag har inte spelat match på 10 månader. Och det går inte att ersätta hur mycket man än tränar i gymmet. Och allt man försöker göra för att försöka likna fotbollsrörelser. Det går inte att ersätta det. Så jag har ont nu i ryggen, jag har ont i baksidan. Men knät känns bra. Och det är väl egentligen det viktiga. Så jag är väldigt nöjd med dagen och ser fram emot att ta ännu fler steg snart. 39 minuter blev det som du spelade. När ungefär kände du att du började bli trött? Jag började bli trött efter 30 ungefär. Och det var egentligen då jag tänkte på att gå av, men det kändes bra. Och sen så när jag väl kände mig färdig och började känna att det verkligen drog lite i baksidan så gick jag av. Så det kändes bra och ännu bättre än vad jag trodde att det skulle kännas faktiskt. Så det är jag glad över. Du fick bilda anfallsbarn med Agon Mehmeti. När jag frågade honom innan matchen så sa han, när spelar ni tillsammans senast i anfall? Så det är ungdomsåren. Ja, det är väl någon gång 2005 där, 2006 kanske. Men vi var ett bra anfallsbarn och vi lär nog få se oss på topp någon gång framöver. I Allsvenskan också kanske. I halvtidsintervju sa du att du tyckte att lagdelarna var lite för långa i den första halvveckan. Medan du och Agon jobbar rätt så nära varandra, kanske lite för nära varandra. Ja, vi låg nog lite för nära varandra. Vi sa innan matchen att vi skulle försöka ligga nära varandra och hitta kombinationer och komma till avslut. Men vi fick lite boll. Båda ville söka upp bollen och ha bollen i första läget kanske. Och då kom vi nog lite för nära varandra. Men ja, en dålig första halvlek egentligen av laget och bättre andra halvlek. Vad sa ni inom laget i halvtidssnacket? Ja, att det var inte tillräckligt bra. Och att... Det var bara ut och köra och se andra halvväg som en utmaning. Men får se om man platsar här nu i U21. Vi får se. Men då har vi alltså knät, check, det klarar sig. Konditionen kommer komma på längre sikt. Bolltouchen? Bolltouchen kändes bra. Fick inte jättemycket att göra med bollen egentligen. Jag sökte väl upp ett skott som jag inte skulle skjutit egentligen. Bara för att jag ville ha ett skott. Men... som sagt, hade vi haft mer boll hade varit mer bolltoucher, men de bolltoucherna jag får försöker spela enkelt, komma in i matchen och det kändes bra. Sen så, det jag tyckte fattades mest egentligen var rycket, att rycka förbi en spelare, och det kommer väl också de närmaste veckorna, men jag känner igen allting från min förra skada och det känns precis som det gjorde då egentligen. Det är skönt att ha din förra skada att kunna jämföra med. Jag hade heller inte haft den skadan, men det är klart det. Man känner igen allting och man känner en annan trygghet nu. Förra skadan var jag väldigt orolig när jag kom tillbaka på planen. Att jag inte kände mig kraftfull nog. Jag kände inte att jag hade det här rycket som jag haft alltid. Men efter ett par månader och ett par veckor så är det tillbaka. Så det är bara att ge det tid. Och jag är väldigt glad att vara tillbaka på planen. Avslutningsvis, mycket publik här idag som har kollat på U21, men även dels för dig. Skottet du pratade om tidigare, det var några meter över. Ändå så var det den mest högljudda applåden som ljöd under första halvveckan. Ja, de stöttar mig bra och jag ska tillbaka.